jag var på begravning igår. Mycket vackert, mycket vacker begravning. Vid en glänta, vid en sjö. Så mycket kärlek, men sorg och saknad. Sorgen är skuggan av kärleken. Sorgen ligger alltid i kölvattnet av kärlek. Sorgen kan du bära med den stolthet av att lära känna någon så mycket. Och känt så mycket kärlek inför den. Så sorgen är bekräftad på något sätt. Alltså sorgen ligger i kölvattnet av kärleken. Vi begravde en liten fyrbent människa som har bringat kärlek, healing, glädje, trygghet och tröst till sin matte, till en människa i 19 år. 19 år blev katten. Katter är fantastiska på att bringa healing, på att bringa trygghet, för att reducera ensamhet, för att bara leverera kravlös kärlek. Katter är fantastiska på det. Hundar bringar detsamma. Absolut. Men glädjen, den glädjen, den kärleken, du vet, om man inte har sett på en minut eller två timmar och sen så tillbaka, så den glädjen som hunden ger ibland, så kanske inte katten uttrycker glädjen på samma sätt, men för katten är lite mer självständig, men det är som katter ser jag mera som en Zen master, liksom. Det är som en harmoni. Katter är fantastiska på healing och på kärlek, på kravlös kärlek, som hundar också. Ja, det finns så många andra djur, men jag har mest erfarenhet för katter och hundar. Den kravlösa kärleken. Ja, den kravlösa kärleken innebär att jag låter dig vara den du väljer att vara för din egen del utan att kräva att du tillfredsställer mig. Jag hänger alltså inte avgörandet på hur jag mår på dig. Jag hänger inte tyngden på dig för hur jag mår. Så att säga. Jag får en känsla av att djur är fantastiska på att leva i nuet. Nu. Ja, om du har lämnat en hund, stängt in en hund och hon tycker egentligen inte om det. Men så fort du visar det igen så är det glömt och förlåtet. Allting är, det är ingenting som ligger kvar. Utan glädjen för att ses är nu. Så att säga. Och denna underbara katt som har gett så mycket kärlek till den här människan. I 19 år. Ja, det var fantastiskt vackert. Det var väldigt vackert. Jag vet hur många gånger som helst har jag haft enklare för de fyrbenta människorna. Kärleken för de tvåbenta. Så är det bara jag. Men det är för att jag inte har lyckats ge den kravlösa kärleken själv. Därför att jag inte har lyckats vara kravlös. Mina relationer har jag inte lyckats vara kravlös i.
Och då därmed också upplevt att jag inte har tillbaka detsamma. För att allt du ger är det du får. Den värld vi lever i är en spegling av dig. Så är det. Så att säga. Jag såg ett test i en skola i USA där eleverna hade 10 dagar och bara ge någon form av positivitet, någon form av kravlös kärlek. Och de var ju då, först diskuterade man hur man skulle kunna göra detta. Och de kom fram till att när du möter en människa så ser de i ögonen och så ler du. Och om det är någon som du ser har något behov av hjälp så hjälp till. Och oavsett hur den andra beter sig så ge någonting positivt. Var en vänlig själ. Var snäll. Var vänlig. Och bara försök att se världen i det bästa ljuset. Och de provade i 10 dagar. Sen efter 10 dagar så skulle man sammanfatta hur det här upplevdes, hur det här var. Och alla tyckte att livet hade fått en skönare energi. Det var behagligare. De hade bättre relationer med hemma, föräldrar, syskon, men också kamrater och andra. De hade skapat nya kontakter som de tyckte var väldigt behagliga. Och läraren kunde konstatera att de gjorde bättre ifrån sig i skolan. Det var bättre resultat på allt de gjorde i skolan. Bara genom att ge någon positiv energi. Tänk om hundar och katter skulle gå i skolan på det sättet. De kanske skulle ha toppbetyg. För de ger ju så mycket. De lever så nära nu. Och de är den positivaste av anda liksom. Vad mycket vacker begravning. Vi gick genom en vacker skog. Vi kom ut i en glänta vid en sjö. Och spred stoftet som var kvar av den här älskade katten. Mycket behagligt. Mycket vackert. Ja, vi har mycket att lära av våra djur. Djuren förstår någonting som vi ska ta till oss. Och husdjur är otroligt många människors största glädje. Absolut största glädje. Och det tackar vi dem för. De är våra vägledare. De är våra Zen Masters. De visar väg många gånger. Många, många, många gånger. Så förstår de någonting som vi behöver kunna ta till oss. De behöver ju inte leva lika länge som oss eftersom de redan förstått vad meningen, vad livet går ut på. All kärlek till er.